Jag heter Claes Eklund, är hållbarhetsekonom på banken SEB, sitter också i Mistras styrelse samt i Mistras kapitalförvaltningskommitté. Pengar har mer med hållbarhet att göra än man kanske tror. För det första behövs det kopiösa mängder pengar, finansiella resurser för att investera i hållbar teknik, energisystem. För det andra är det bra om man sätter ett sorts pris på miljön, värderar miljön i pengar, för då sätter man tryck på företag och finansiell sektor att investera rätt och ta hänsyn till miljön. Finanssektorn är extremt viktig därför att finanssektorn är ju som kanaliserar de pengar, det kapital som ska gå till investeringar. Det är finanssektorn som sätter betyg på krediter, alltså kreditvärdighet. Det är finanssektorn som bestämmer börsvärden. Och allt sånt är ju sådana signaler som påverkar företagens investeringar. Och vill vi och hoppas vi att investeringarna ska bli grönare, då måste det avspeglas i priserna, i kreditvärderingarna, i börserna. Och det är finansmarknaden som sköter allt det där. Finanssektorn har börjat intressera sig för hållbarhet mycket, mycket mer de senaste åren. Dels beror det på att miljöeffekterna av till exempel uppvärmningen är tydligare. Men det beror också på att det har hänt så mycket med de politiska beslutsfattarna. Parismötet, G7, alltså de stora länderna som har sagt att man inte ska ta upp mer fossila bränslen ur marken så småningom. Och inte minst den svenska hållbarhetsmålen till exempel, alltså miljömålen. Allt det här visar att det är allvar. Och därför måste finanssektorn ta hänsyn till miljön. Finanssektorn kan absolut spela en mer aktiv roll och det är på gång. Det är fler på olika sätt. Till exempel att banker tar mer hänsyn till miljön när de beviljar krediter. Att bankerna utvecklar hållbara produkter, till exempel gröna obligationer. Att fonderna blir mer transparenta som det heter om deras miljöavtryck med mera. Och alla de här områdena sker en snabb utveckling, så finanssektorn tror jag kommer att i framtiden spela en pådrivande roll för ett bättre klimat och bättre miljö. Mistra kan göra flera saker. Dels så ägnar sig ju stiftelsen åt att stötta forskning om hållbar miljö. Dels vill kapitalförvaltningen också vara hållbar. Det vill säga vi ska investera i gröna verksamheter och vill vara ett föredöme och visa andra hur kapitalförvaltningen kan vara hållbar. Jag tycker att Mistras kapitalförvaltning har varit ett föredöme under lång tid. Och satsningarna nu på de stora forskningsprogrammen i grön finansiell ekonomi på Handelshögskolan hoppas jag verkligen kommer att leda till stora genombrott när det gäller forskning och undervisning som i sin tur kan påverka morgondagens beslutsfattare. MISUM är ett forskningsprogram på Handelshögskolan som Mistra har satt igång med en ganska stor donation. Och syftet är ju med det att dels ska det forskas om finansiella systems hållbarhet. Dels ska man kunna ägna sig åt undervisning så att de blivande så småningom företagsledarna eller ekonomicheferna eller vad de blir för någonting ska kunna redan från början ta hänsyn till olika miljöeffekter i sitt arbete i företagen. När det gäller framtiden för Mistras kapitalförvaltning så är en viktig uppgift att helt enkelt bli ännu bättre på att gå igenom vår portfölj i alla dess delar. Vad betyder det företaget som vi äger där? Vad gör de? Hur kan vi vara säkra på att de uppför sig bra ur ett långsiktigt och hållbart perspektiv? Hur kan vi sätta ännu mer press på de som förvaltar våra pengar så att de i sin tur gör samma läxa med de företag de investerar i? Så att vi ska också höja vår kompetens och vi ska sätta hårdare tryck på de som förvaltar våra pengar.